Shift 2. Script all and install Lex ordering, but I'm at the minsta. So, anting ni scriver alt i decimal form, eller i broke form. So, you can value two olika set do. So, we till example, scriver tu, upoy till negative 2, o de n divider med tu, upoy till 2, de hundradel, et hundradel, eller 0,0L. Det blir bra. Och sen har vi 0,02. 0,02, det är samma sak som 2 hundradelar. Det är okej redan där. Därför vi har redan hundradel. Och sen har vi en 200-delar. Och då har vi, om vi förkortar den med 100 eller med 2. Med 2 menade jag, inte 100. Med 2. Så är det 0,5 hundradelar. Som ni ser där. I vanliga fall så får man inte använda decimaler som täljaren. Men för att bara se att jag ska ha samma samma nämnaren som är 100 just nu. Så blir det så här nu då. 0,05 blir det. Ska vi titta på det nästa. Det nästa behöver vi inte göra därför det är den är störst i upphöjt till 1 egentligen. Den sista nu då. 2,5 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 3. Samma sak som 2,5 dividerar med 1000. Vill vi göra den med 100 bara så dividerar vi båda led med 10. Så har vi 0,25 hundradelar. Hundradelar. Precis, eller i decimal form 0,2 gånger till 0,025. 1, 2, 3. Och precis 0,0025. Som ni ser här redan, den minsta är den här. Därför det är 0,25 hundradelar. Och den andra, så skriver jag det första nu då. Minsta 2,5. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 3. Den näst sist, eller näst minst, är 1 hundradelar. Därför vi har 0,05 där. Och den nästa blir en hundradel. Nej, eller 10 upphöjt till negativ 2. Skulle jag skriva 10 upphöjt till negativ 2. Och sen har vi, den nästa blir 0,02. Och den största är 10 upphöjt till 1.